Hockeyhörnan den här veckan börjar på Liseberg. Så jag såg nämligen ut i lördags när spelarna mötte fans. Lasse Johansson, Johan Sundström, Ryan Lash och company skrev autografer för glatta livet. Och även tränaren Roger Rönnberg var rätt attraktiv för de små grabbarna. En annan liten grabb, han heter Leon. Honom ska ni få träffa nu. Här står vi med två som har varit och fixat Frölunda-autografer. Leon, vem är din idol i Frölunda? Vem är idolen i Frölunda? Vilken spelare tycker du är bäst? Karlberg, ja. Men han är, inte, är han här idag? Nej, han har ju slutat. Va? Har... Ja, Elias Fält, ja. Har du varit fram och fått några autografer? Jag har inte hunnit det än, vi står i kö. Vi står i kö till det. Nu ska vi se, och titta där. Lokalnas nummer på. Lokalnas nummer. Leon, ska du berätta? Du bor inte ens här i Göteborg, va? Var bor du någonstans? Malmö. Har du åkt ända från Malmö bara för det här? Mm. Hur tror du det går för Frölunda i år då? Ja. Hur bra då? Bauta. Tror du vi tar vi hem det i år? Ja, det gör vi såklart. Elias, vad betyder en sån här dag för er spelare att se så många supportrar på plats? Ja, det är otroligt kul. Alltså, vilket stöd vi har. Och det är många glada miner och det är många autografer och det är härligt väder, så det är underbar rock. Har du kramp i höger handen? Ja, som jag sagt, Rolina, inte än. Jag har någon timme kvar i mig nu bara klara. Så får man en liten kick av att så många bryr sig om er. Verkligen, alltså det här är det värre med det gör det. Vi är ofta i hallen och man märker inte så mycket av supportarna på det sättet för att det blir match. Så här då ser uppslutningen som är så känns det helt underbart. Ja, vad säger du Emil? De ska gå ut och ganska kul där grabbarna på Liseberg, va? Ja, nej, men det är en bra grej man gör för fansen och för barna tycker det är fantastiskt kul. Så det är bra att de har satt igång detta för x antal år sedan. Underbar skön lille Leon då. Ja, det är härliga fans. Sånt man vill vara med om man är spelare kan jag tänka mig. Emil, jag, eller framförallt jag får aldrig uppleva sånt i alla fall. Du var tränare ordentligt på hög nivå så att du har haft några supportrar som har sprungit efter dig. Jo då, så var det omändigt. Det är kul. Uppskattningen måste vara härlig, va? Ännu roligare när det går bra. Ja, precis. Ja. Bra gick det i, ska vi tänka efter här, fredags var det jag, när Frölunda mötte Djup. En jättebra första period såg jag. Fart, forechecking, det där som Frölunda vill spela med. Sen gick det ner, Frölunda vann, det var förstås bra. Vi ska inte vara övernegativa, men Emil, du har hittat några saker där, eller någon sak i alla fall, så du inte var helt nöjd med. Nej, men jag tyckte första perioden i Frölunda, alltså kommer ut och håller i det rätt bra hela den perioden. Jag tyckte farten, intensiteten var riktigt hög nivå. Sen går man ner lite djupt, de lägger om lite mer och sätter lite mer press på Frölunda fysiskt och då får Frölunda problem då. Man får lite mer tryck på backarna och det blir lite, jag skulle vilja se lite mer rakare spel och lite fortare och bättre passningsspel bakifrån från backarna då. Att man vänder spel och spelar lite rakare både i egen zon och kanske i mittzon då. Så. Ni som följer Frölunda vet, rakt spel har ju varit en nyckelord som det har snackats mycket om. Vad du säger är att det inte bara är anfallszon man ska tänka på detta givetvis, utan det måste också finnas med i egen zon. Ja, men ibland får det bli, man får kanske inte vända hem och hålla i pucken för mycket i vissa lägen då. Och dra ner tempot då. Hellre ser jag lite rakare och få ut pucken ett tag i matchen för att kanske få en komma tillbaka i matchen om man får bli så nedtryckt som de blev då. Ni som såg matchen vet kanske att ett av målen kom till när Elias Fält checkades hårt bakom förlängd mållinje.
Om jag säger så här, Emil, att det är inte bara hans fel, utan det är också att det inte finns andra spelare som är spelbara. Vad säger du då? Nej, det är till hans försvar då. Sen tycker jag att han får inte hålla på för mycket med pucken just där i det läget då. Men kanske att forward kommer ner lite djupare och hjälper till i passningsfickor. Man kommer ner djupare och hjälper backarna då, längs med sarg då. Men jag såg inte så någon i närheten där heller, så till viss del då, men får man press på sig och får tryck på sig och de går hårt och försöker göra lite enklare då. Lite enklare egen zon, det är en sak. Finns det mer, Emil, som du vill få ut mer av Frölunda så att säga? Finns det fler detaljer att ta fram? Nej, jag tycker den matchen mot Djup var en riktig värdemätare. Jag tycker det är starkt av dem att ändå vinna den trots att Djup kommer tillbaka som de gör då. Så jag tycker ändå de gör det bra, de håller ihop det och de vinner ju matchen. Och jag menar det finns ganska mycket som är bra också, vi ska poängtera det va? Jag säger helheten på 60 minuter och vinna en sån match är starkt. Vilken kedja tror du jag tycker har imponerat mest på mig i höst, om vi säger så här, sett till vilka förväntningar man hade? Vilken tror du? Nej, men jag tror ju som jag kände sist på matchen, som jag gjorde ett jädra jobb både i boxplay och annat, det är ju Lasu och Stålberg och Roselli då. Han förstår mig, den gubben. Niklas Lasu, Sebastian Stålberg och Mats Roselli Olsson pratar vi om, för er som inte hängde med för vårt meningsutbyte där. Det är ju en kedja som, det vet ni säkert också som tittar, som kanske inte som främsta uppgift har att ösa in mål, och det har de väl inte gjort heller, men den har sett väldigt farlig ut tycker jag i anfallszon, plus som Emil inne på här också tar ett enormt ansvar bakåt va? Det jag gillar med dem, de fattar sin roll och jag är sån som Sebastian Stålberg som har varit en rätt så kreativ spelare när han var yngre och ändå har det här med men rätt så spelskicklig ändå, men han har ju fattat att han kan göra denna rollen riktigt bra. Jag tycker han ser riktigt pigg ut om man jämför med förra året. Ryan Lash gjorde 2 mål. Jag fick känslan att han var, eller att han är på uppgång, det ska han ju vara också. Mm. Fick du, utan att liksom höja dem till skyarna, fick du också den känslan att det är på väg att hända något? Ja, men det är sådana mål han kommer att göra. Han kommer att vara där, han är svår att ta. Och det är viktigt för en sån kille att få göra de här målen också. Jag tror det är för självförtroende allt. Ni har kunnat läsa på gt.se/snackamedleman, hoppas jag, om Spencer Abbott, kanadensaren. Han har alltså ljumskproblem. Det förklarar ganska mycket, som jag förstår det hela, varför han sett ganska blek ut. Han har haft ganska stora problem och kommer att vila en del den här veckan. Så får vi väl se Emil när han är tillbaka. Du vet hur det är, ont i ljumskar eller hockey. Det är inte så bra. Nej, det är ingen bra skada att få heller. För det kan sitta i och komma tillbaka om inte man får riktigt ordning på det. Så jag hoppas de har en plan för det, att det blir bra då. Mycket bättre att vila egentligen hela veckan här och ta det lugnt va? Han ska ju vara fräsch när det drar ihop sig. Givetvis ska han ju vara med i de här matcherna med. Men när det väl serien drar igång så förhoppningsvis är han fräsch då. Djup på torsdag, Sheffield Steelers på lördag. Så ser programmet ut. Champions Hockey League pratar vi om då. Inför detta snackar jag lite grann med Christian Lechthaler, Frölundas General Manager som det heter på finspråk. Och ni ska få höra vad han tycker. Man är väl aldrig riktigt nöjd, kan jag tycka. Det kommer man väl aldrig vara egentligen, men jag tycker ändå att vi har fått en del svar på framförallt bredden, tycker jag, har visat att alla fyra formationerna som har spelat har ju kunnat vara med och bidra i olika situationer under olika matcher. Och det tycker jag är en styrka, att när den ena linen eller backparet inte riktigt funkar, då är det någon annan som kliver fram. Och det har ju varit en liten förhoppning och det känns ett bra kvitto. Målvaktssidan, båda killarna har visat att de kommer tävla om sin plats och gjort bra insatser. Så att, tycker jag ändå det är hopp om laget och organisationen. Om bredden är bra, vad säger du om toppen? Har topparna varit så höga som du hade önskat så här långt? Eller kanske man inte ens kan önska sig för mycket så här tidigt på säsongen? Nej, jag kan hålla med dig att topparna hoppas vi komma varje kväll under säsongen.
och kanske olika toppar emellanåt, men det är ofta så i början av en säsong att det gäller att få till allting, och då det är ofta topparna som kanske är svåra att få direkt, och det är inget som jag har räknat med heller, eller vi har räknat med, utan det viktiga är att vi får jobba ihop bra i gruppen och träna rejält och ändå visa indikationer på vissa saker och framförallt vinna matcherna och framförallt då i CHL som betyder oerhört mycket för oss. Så att vi får lite tålamod med topparna, tror jag. I veckan flyger ni på bortatripp. Först ska ni till Finland, möter Djup, sen till England och möter Sheffield. Senast, Christian, mot Djup så vann ni, men det var egentligen bara en period som var riktigt bra. Hur ser du på mötet den här veckan? Djup är ju en klassmotståndare. De har ju under flera år och historiskt varit ett topplag i Europa, och det får vi ha full respekt för. Jag tycker att vi gör en riktigt bra match ändå över 60 minuter. Utan att det kanske var något skönspel under senare halvan. Första halvan av matchen kommer ut, ser jättepigga ut och en offensiv glädje och fart i spelet. Sen var det några kanske olyckliga avbrott i arenan som gjorde att momentet svängde lite och vi kom in i ett mer fysiskt ställningskrig. Där vi vet att Djup är väldigt skickliga i det fysiska spelet och de fick matchen lite dit de ville. Och vi fick lära oss mycket av det, tycker jag. Det är starkt, tycker jag, att vi vinner den matchen till slut ändå. Ni tar med er Mattias Janmark på trippen, förstår jag, men spelar han båda matcherna? När åker han sen iväg till Dallas? Ja, Mattias är ju en av våra viktigare spelare och det är klart han leder laget offensivt och den formationen som har sett jättespännande ut. Att Mattias är ju jätteviktig för oss och han har ju verkligen visat sin kvalitet i år. Och han åker med oss, ja, vi åker med fullt lag till på den här turnén och kommer säkert ta med oss även någon yngre kille också. Om han spelar båda matcherna, det utgår vi ifrån. Vi kommer spela med bästa laget i alla matcher i CHL. Beträffande Jarlmark där så kommer han åka 9 september, alltså när vi har kommit hem från turnén. Då åker han över till Dallas på deras läger där. Så att vi får väl se vad som händer. Det är klart att vi hoppas ju såklart att Mattias kommer hem så snabbt som möjligt. Men jag har ju full respekt för situationen. Är du mer eller mindre orolig idag för att han ska bli kvar? Alltså det finns ju en liten risk att om Mattias gör bra ifrån sig på camp så skulle det kunna bli ett NHL-äventyr direkt för honom. Ja, mer eller mindre orolig, men det är klart att det ligger ju där i bakhuvudet och gnager lite grann att man är inte helt trygg förrän han är tillbaka hem och ute på isen i Frölunda-tröjan igen. Men vi vet ju om spelreglerna och jag respekterar det och Dallas och Mattias själv där, så att de har vi vetat om och ja, vi kan ju bara önska Mattias lycka till och sen att han snabbt kommer tillbaka. Det här med Mattias Janmark, Emil, han sticker alltså den 9 till Dallas. Vad har du för besked till Frölundas supportrar där? Tror du att Frölunda ska behöva vara oroligt? Ska supportrarna känna att Mattias kanske blir kvar i Dallas? Ja, man ska vara orolig när en sån bra spelare åker över, givetvis. Man har ingen aning vad deras planer är för Mattias. Men är han så bra, känner du, så han kan ta plats i Dallas? Jag tycker han, om man kollar hur smart spelare han är och hur skicklig han är, så är han är ju där snart. Men vi får ju hoppas på att det kanske inte går som det ska då, men jag tror att han kan mycket väl, om de ser att han kan gå in och ta en roll eller att det, då får han ju möjligheten då. Han är ju, känner jag, inte riktigt den spelaren som är, han är ingen rollspelare. Nej. Han är inte den som går in och åtminstone inte så han används bäst, gå in och checka och jobba hårt i en fjärdekedja, utan Janmark är ju en spelskicklig spelare. Man får ju nästan hoppas att Dallas, som ju har lite Detroit-folk i sin ledning, förstår att ska han utnyttjas rätt så ska han ha en ganska stor roll, och det är väl frågan om han är mogen för den, va? Ja, nej, men det håller jag med dig om. Det är vad de har, vad de själva känner och vad de vill ta in, om de har skador eller vad. Det är ju, man vet inte hur de tänker där borta. Rätt för det, man tror att de kommer hem, men så går det bra och de får en möjlighet att vara kvar, och då givetvis så
vill de ju vara kvar och visa då. Det är ju deras drömkillar oftast att spela där borta. Ja, den saken är klar. Mattias har den sagt flera gånger till mig och andra som har frågat att drömmen är förstås, han åker över för att försöka ta en plats. Mm. Men väl medveten om att planen är att han egentligen ska hem, ja, så kan vi uttrycka det. Han hade mått bra, han mår bra att vara hemma. Han kan spela ett hotell i alla fall här i Frölunda. Kan man ju tycka det, det tycker vi som sitter här. Nej, men det är så. Men man vet ju inte vad de har för planer där borta. En sak som är klart för sig, och Christian Lechthall var ju inne på det här i inslaget. Om Mattias Jamak skulle bli kvar. Mm. Det är ingen riktigt lätt situation att hitta en ersättare i september. Den blir ju tuff. Den blir ju... Så länge får man ju kanske plocka hem Pontus Widerström då från Oskarshamn då. Så leta vidare och hitta den kvaliteten. Det är både ekonomiskt, där får man ju lägga en hel del pengar om man ska komma upp i den kalibern. Men var finns den spelaren som kan ersätta Mattias Jarlmark i det här läget? Nej, får man helt enkelt titta på NHL-campen, vilka spelare får inte plats? Så kan det vara. Och så, det kan ju vara att någon inte är riktigt färgad där borta som vill komma hem och spela i SHL. Mm. Ja, spännande att se. Mattias Jarlmark är ju han är ledande poängplockare på försäsongen i Frölunda. Jag tror att alla förstår utan att vi behöver fortsätta babbla om det att det är en oerhört viktig spelare för Frölunda. Mm. Två delar där. Man önskar honom lycka till. Ja. Men som supportrar säkert tänker här hemma i Göteborg. Vi som följer laget och tycker det är kul att se bra hockeyspelare. Mm. Vi skulle ju väldigt gärna vilja att han kom tillbaka. Ja, självklart. Det är ju en riktig hög nivå på den spelaren. En annan, innan vi avslutar här, en annan spelare som jag tycker har stuckit ut så här på hösten. Det är killen som avgjorde mot djup senast, Arto Lehkonen. Lagt på sig 5 kilo muskler har han pratat om. Är det så enkelt att man lägger på sig lite muskler då, så blir man genast bättre? Eller finns det andra aspekter? Nej, men han blir ju starkare, han blir ju kvickare. Alltså när du tränar bra så blir du ju bättre. Det är ju liksom ingen snack om det. Och jag tror med den talangen och det har fått träna bra. Det var ju som Per Edlund sa i ett annat program. Är det någon spelare så är det han som han tror på då. Som han har sett en utveckling för att bli starkare. Per ska man lyssna på tydligen, för han visste vad han pratade om. Ja, det. Precis. Sen hade ju, ska vi sticka in och säga också, Lehkonen kanske ni minns, hade ju körtelfeber förra sommaren. Så han fick ju en taskig start där. Jajamän. Plus att han nu fått ett år till på sig. Så att det kanske inte är oväntat, men ändå tycker han är mycket, mycket starkare med pucken. Ja, nej, men han är en bra spelare. Man ser på honom hur mycket kvalitet som helst. Så det ska bli kul att följa. Jättekul att följa honom. På torsdag, alltså djup borta. Den sänds på Eurosport 2, om jag inte har helt fel. Det får ni själva kika, att gärna kommer skriva om det också. Sen är det Sheffield på lördag då. Vi upprepar igen, för den är alltså kvalificerat för slutspel i CHL. Men ju fler poäng, desto bättre position när det gäller att lotta slutspelet. Hur går det på torsdag? Tror du Frölunda kan vinna även uppe i Jyväskylä? Ja, jag tror de vet vad de kommer möta nu, så Frölunda kommer att vara... Ja, jag tror de vinner med 4-2. Om det är lite rakare spel i egen zon? En del med det också, ja. Precis. Härligt. Tack Emil för idag. Tack till er som tittade. Och ni vet att dunka på med frågor och tips. Idag hade vi inte tid att ta upp just dem, men jag lovar nästa tisdag så kommer vi att svara på massa frågor. Om ni har dem. Henrik.Lehmann@gt.se. Kör hårt, så ses vi. Hej, hej.